Välkommen! Känns det ibland som att du och AI pratar helt olika språk? Du är inte ensam. Idag ska vi knäcka koden. Jag kommer visa dig exakt hur du, bara genom att ändra hur du frågar, kan få helt otroliga resultat från AI. Och vet du vad? Det är faktiskt mycket enklare än du tror. Känner du igen det här? Man ber en AI om något och får tillbaka något helt oanvändbart. Det är så frustrerande. Men kolla här. Skillnaden är ju enorm. Till vänster ser vi ett vagt kommando och svaret blir lika vagt. Men till höger en riktigt detaljerad fråga och puff, ett resultat som faktiskt är briljant. Så, vad är hemligheten? Jo, det handlar inte om vilken AI du använder, utan hur du pratar med den. Det är hela grejen. Och nu ska vi dyka rakt ner i precis hur man gör. Allt vi går igenom idag bygger förresten på beprövade metoder från utvecklarna på toppföretag som Anthropic och Microsoft baserat på deras dokumentation från slutet av 2023. Okej, första och viktigaste steget. Vi måste fatta varför en AI överhuvudtaget missförstår oss. Och det enkla svaret är att den inte tänker som en människa. Inte alls. Så vi måste anpassa hur vi kommunicerar. Och här är den absolut gyllene regeln. Tänk på AI:n som en supersmart ny medarbetare som tyvärr har total minnesförlust. Den har noll koll på vem du är, vad du vill uppnå eller vad ni pratade om för 5 sekunder sedan. Du måste ge den all kontext varje gång. Varje ny fråga är som att börja om helt från början. Så hur ger man då de här kristallklara instruktionerna? Jo, det kokar egentligen ner till 3 enkla saker du kan göra i varje prompt. Först, ge kontext. Sen, var superspecifik med vad du vill ha ut. Och till sist, bryt ner stora uppgifter i små numrerade steg. Här är ett perfekt exempel på det här i praktiken. Kolla till vänster. En vag instruktion och resultatet är en katastrof. AI missar ju att ta bort känsliga personuppgifter. Men se på den högra sidan, där vi har en tydlig steg-för-steg-instruktion. Då blir resultatet klockrent och säkert varje gång. Okej, nu kan vi ge tydliga instruktioner. Men det finns en genväg för att få precis det format du vill ha. Tänk om du, istället för att bara berätta, kunde visa AI:n exakt vad du menar. Det är precis vad nästa teknik handlar om. Det här kallas för few-shot prompting. Låter tekniskt, men det är superenkelt. Det betyder bara att du ger AI:n ett eller ett par exempel på hur du vill att svaret ska se ut. Precis som att ge din nya medarbetare en färdig rapport och säga så här ska det se ut. Du ger den en färdig mall att jobba efter. Och det här är otroligt kraftfullt, för nu går vi från att bara berätta till att faktiskt visa. Principen show, don't tell funkar lika bra här. Risken för missförstånd, den bara störtdyker. Och kolla vilken skillnad det gör. Utan exempel får vi en lång, rörig text. Men med ett exempel, då spottar AI ur sig en perfekt, formaterad, koncis lista. Exakt så som vi visade att den skulle göra. Men ibland räcker det inte ens att vara supertydlig och ge exempel. För riktigt svåra problem behöver vi be AI:n att, faktiskt tänka. Att ge den tid och utrymme att resonera. Den här metoden kallas chain of thought prompting. Och den bästa liknelsen är nog att be någon visa uträkningen på ett matteprov. Istället för att AI:n bara chansar på ett snabbt svar, tvingar vi den att sakta mer och redovisa sina tankesteg. Och det här ger några riktigt stora fördelar. För det första blir svaren mycket mer exakta, särskilt när det gäller logik och matte. De blir också mer välstrukturerade. Och det här är intressant. Det hjälper dig att se om din ursprungliga fråga kanske var lite luddig. Och här ser vi verkligen kraften i det. Svaret till vänster är en ytlig, nästan värdelös rekommendation. Men till höger, där vi bett AI:n att tänka steg för steg, där får vi en djupgående analys. Där visar sina uträkningar, väger för- och nackdelar. Det är ett svar man faktiskt kan lita på. Okej, så nu vet vi att vi ska vara tydliga, ge exempel och låta AI:n tänka. Nu kommer ett sista proffstips som knyter ihop alltihop. Hur paketerar vi all den här informationen på bästa sätt? Ja, genom att använda struktur. Tänk på det som att skriva ett vanligt dokument med rubriker och sektioner.
Man kan använda enkla taggar för att tydligt markera för AI:n vad som är instruktion, vad som är ett exempel och vad som är själva texten den ska jobba med. Så här kan det se ut. Genom att använda taggar som dokument och instruktion skapar vi ett supertydligt informationspaket. Då finns det ingen risk att AI:n blandar ihop själva dokumentet med uppgiften den ska utföra. Förvirringen minskar och precisionen, den går spikrakt upp. Okej, dags för en snabb sammanfattning. Vad är det viktigaste att ta med sig från det här? Vad finns i din nya uppgraderade verktygslåda? Jo, det är de här 4 teknikerna. Tillsammans kommer de att helt förändra dina resultat. För det första, var tydlig och direkt, som en nyanställd. Ge kontext och numrerade steg. För det andra, ge exempel. Visa istället för att berätta. För det tredje, låt AI:n tänka. Säg åt den att resonera steg för steg för svåra uppgifter. Och slutligen, använd struktur. Organisera din prompts med taggar. Allt handlar om det här. Tydliga instruktioner leder till briljanta resultat. Och nu har du verktygen för att skapa dem. Genom att verkligen bemästra konsten att ställa rätt fråga kan du låsa upp den otroliga potentialen som finns i de här verktygen. Kom ihåg, det är du som har kontrollen. Tack för att du har tittat.